med Avestaforsens brus, spelad av Jular Bo Gille från Avesta. Sen välkomna till Skansen, till Solidenscenen och till ett program som kommer att handla om melodier av och kring Kalle Jularbo. Karl Jularbo, som jag tror jag vill säga idag. Det är så här att Karl Jularbo, han föddes den 6 juni 1893. Och det gjorde han uppe i Folkärna som ligger i Avestatrakten. Och Jularbo var ju då den stora orten, kan man säga, centralorten. Och 6 juni, det är imorgon det, och då har vi då svenska flaggans dag och vi har också nationaldagen. Och det finns de som är riktiga dragspelsfantaster. De säger att det är därför vi har nationaldagen, för då föddes Karl Jularbo. Hur det där är, det kan vi alltid prata om en annan gång kanske. Men ändå, Karl Jularbo, han har breddat vägen för dragspelet. Han har gjort enormt mycket och han var den första på så många ställen. Och det kommer vi nog att märka i det här programmet. Vi ska börja med hans första komposition, som givetvis då heter Min första komposition. Och här spelas den av Nils Flecke. Karl Jularbo när han gjorde den här melodin, Min första komposition. 5 år var han när han började spela hemma i köket i dans. Så han var som jag sa förut, han var tidigt på gång här. Det är väldigt många i det här landet, många dragspelare, som önskar att spela som Kalle Jularbo. De finns över hela Sverige, de finns i Norge, de finns över hela Skandinavien skulle jag tro. Tänk att kunna spela som Kalle Jularbo. Vi har fått hit en gäst idag som verkligen drömmer om att spela som Karl Jularbo gjorde. Han kommer ifrån Västmanland. Det är nämligen Kalle Westman ifrån Västmanland. Ja, alla har vi idoler och en idol, det har även jag. På honom är beundran jag ser. Ja, sådana killar växer dig på träd i varenda stad. Blå glädje och glada toner, den är väldigt handiger. Honom har jag sett upp till och jag har drömt om att bli som han. Igen när han spelar säger jag, åh vad han kan. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularbo. Jag lyssnar vilken takt han har, våran dragspelsfar. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularbo. Det är musik med toner i, man aldrig kan bli fri. Man riktigt känner hur smalbenen skakar när alla dog i bottens plankorna knakar. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularbo. Det kära gamla dragspelet är alltid nummer ett.
Jag känner en liten kille som fick ett dragspel i juleklapp. Glädjen var stor, det kan man förstå. I 3-4 dagar så satt han och gick igenom varenda knapp. Han drömde att just på dragspelet framstegen då. Rätt som det var så tänkte han högt och ropade upp i skyn. Det var ett glädjeskjut så det hördes i byn. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularevå. Jag lyssnar vilken takt han har, våran dragspelsfar. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularevå. Musik med toner i, man aldrig kan bli fri. Man riktigt känner hur smalbenen skakar när alla dog bottens plankorna knakar. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularevå. Kära gamla dragspelet är alltid nummer ett. Musik! Man riktigt känner hur smalbenen skakar när alla logbottens plankorna knakar. Tänk om jag kunde spela dragspel som Kalle Jularevå. Det kära gamla dragspelet är alltid nummer ett. Nu ska ni få träffa en flicka. Det ska jag också få göra. Hon kommer ifrån Jönköping och heter Gabriella Andersson. Nu ska jag krypa en till, för det är så här, det ska man göra om man har sån här mikrofon. Det är bara därför alltså. Ja, just. Ja. Gabriella, du är inte riktigt den reportaren du brukar sjunga det här. Nej, det är det inte. Det här, i såna här sammanhang är det ju första gången. Men annars brukar det vara väldigt varierande repertoar. Mycket jazz och visor och sånt där. Du är, som man säger, ganska ny i sångbranschen. Ja, det kan man kalla det. Jag har hållit på sen jag var liten ändå. Du har det. Mm. Och du har studerat sång och kan en hel del, vet jag. Ja, jag har studerat rätt mycket faktiskt. Ja. Och det här är väldigt bra, så att du har sån här repertoar. För den räcker i århundraden, det är det vi bevisar i det här programmet. Ja, verkligen. Gammal Dalavals. Gammal Dalavals, text av Tore Skogman. Med knätofsens ton, en äkta gammal dalavals, det gör ju att det kittlar ner i skon. Och gammeldansen böljar över gungande golv i klingande dur och i moll. En äkta gammal dalavals med spelmannens färg, en vals som sitter kvar i alla dagar, i både själ och ben och märg. En äkta gammal dalavals med gar och bälg, den gör liksom vardagen till helg. Ringande, klingande ljuder ju valsen, och ingen blir sittande. Hoppande, trampande valstakten är ju så smittande. Gungande, sjungande, hela publiken är ju översvallande. Strålande, trallande. En äkta gammal dalavals med glädje och stoj. En äkta gammal dalavals, den sitter skönt i ryggen. Oj, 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 man glömmer bort bekymmer och ser allting så glatt och märker ej att det blir natt. En äkta gammal dalavals slår livstonen an. Ja, valsen går i fädrens spår, ja, än idag så är den lika grann. En äkta gammal dalavals med stråkar och bälg, den gör liksom vardagen till helg. Ringande, klingande ljuder ju valsen, och ingen blir sittande. Stampande, trampande valstakten är ju så smittande. Med livstonen an,
halsen går i fädrens spår. Ja, än idag så är det lika grann en äkta gammal dalavals med stråkar och bälg. Den gör liksom vardagen till Carl Julabo, han var faktiskt den första jazzdragspelaren i det här landet. Det här räknar man ungefär som jazz. Det var en ragtime man synkoperade med takterna. Ni hörde här, det var Anders Larsson som gjorde det här nu. Och det var så faktiskt att det här var en Julabo från slutet av 10-talet. 1917-1919. Det stämmer bra det. Som jag letar på en gammal stenkaka hemma. Och det är lite jazz i det här. Ja, ragtime i alla fall. Och faktum är att första skivan det stod jazz på i Sverige enligt musikforskarna, det var Julabo. De var där med jazzgäng i London. Så han kunde den sorten också. Hur har du kommit att bli intresserad av Julabo då?
Ja, det har väl alltid varit så. Det är väl enda jag har fastnat för riktigt. Det var det bara gammaldans och julabo som har hjälpt. Sen du var liten? Ja, sen har jag provat på att spela lite annat också, men det har alltid varit julabo som har legat botten i alla fall. Det har det varit. Det är fantastiskt. Du är runt 21 år. För jag är 20 år nu. Ja, du är lumpen nu. Jag ligger lumpen nu. Sen har du en kvinnlig bekant också. Ja, det har jag. Som jag tänkte ska upp och få lite hjälp av nu. Ja. Annika Andersson är det som ni har applåderat nu. Och vad ska ni spela? Vi tänkte spela en polka som heter Här är inget vilohem, som Julabo spelade in 1930. Nej. Kanske var tidigare ändå. Ja, 30. Jag tror det var Disasso som var med också och han gjorde det. Ja, stämmer bra det. Och sen så ska ni spela Kjössvalsen. Kjössvalsen, ja. Mm. Det här är ju Kalle Julabos repertoar i många av de här melodierna vi har. Ja, vi har valt ut några som är lite mindre kända nu då. Hörde du, Kjössvalsen? Ni har börjat på att skaffa ett eget hem också. Ja, vi har en lägenhet i Borlänge. Ja, och så har ni två dragspel. Ja, vi har fler än två. Ja, så lyckan är fullständig. Jajamän. Det är bra. Thank you.
två dragspelar var ett äktenskap, men det är ju precis som det ska vara det. De kommer att klara sig hela livet på den där två dragspelen. Men dragspel, det sa aldrig Carl Julabo. Han var väldigt mån om att säga mitt instrument. Det tycker jag är mycket, mycket fint. Mitt instrument ska jag spela på, sa han. För 25 år sedan, precis om någon månad här, så stod jag här på Solidenscenen på Skansen och presenterade svenska mästarna i gammaldans, Bröderna Lindqvist. Det var faktiskt 25 år sedan jag stod här och gjorde det. Från musikaliska landskapet Jämtland ska vi ta en ny generation med såna här Lindqvistare. Vi ska nämligen få träffa Johan Jonsson från Östersund. Jag går ner så här, tror jag faktiskt. Ja, det är inte så dumt, va? Nej. Hörru Johan, det där med dragspel. Jag frågade just Anders Larsson hur han började. Det hade varit Julabo hela tiden, sa han. Ja. Är det din pappa som har lärt dig? Ja. Eller är det du som lär honom? Ja, det är pappa som lär mig. Det är det? Ja. För du vet, med Carl Julabo var det så att han spelade dragspel, och när han var 5 år så fick hans pappa höra hur bra han spelat. Så då slutade Julabos pappa spela. Men din pappa inte gjorde det? Nej, nej, nej. Det har inte. Så ni är ute tillsammans kanske? Ja, ibland. Ja. Och där Jämtland, det är huskar bra landskap, det hör du? Ja, huva ja. Och du ska spela så det är för Artut på bal. Ja. Tror du de vet här vad Artut på bal är? Det är roligt på dansen helt enkelt. Ja. Jajamän. Du Johan, nu har du kommit till Stockholm och nu ska du få spela norska valsen. Det har du väntat på ett tag nu. Ja. Mm. Nu är det tv-debut. Ja. Nästa om 25 år står du här som Bröderna Lindqvist, så blir du världsmästare i hela Jämtland. Ska du ta lite norska valsen nu? Nu ska vi få träffa en sångare som ni hörde på topplistorna en gång med en melodi som är, ja, ska jag säga Tommy Körberg, då vet ni vad det är.
var så att du låg faktiskt på topplistan med Drömmen om Elin. Ja, det är ett tag sedan. 23 år sedan är det väl. Är det så länge sedan? Ja. Peter Himmelstrand skrev text och det blev så att säga någonting som folk vill att du ska sjunga jämt. Ja, det vill de fortfarande. Och det är ju tydligt på att låten står sig. Det är en väldigt fin låt alltså, det måste jag säga. Det jag sa till Gabriella här, det här är bra repertoar för det här räknar med århundraden. Ja, det är en tidlös. Det är inga melodier vet du, som försvinner på en vecka inte. Inte alls. Har den hållit 23 år så håller den nog 23 år till tror jag. Men du vet helt förknippad med den melodin. Ja, i den och sen några andra damer som har varit med i repertoaren. Judy och Maria var det först, 68. 66 stod jag här första gången och kom tvåa i popbandstävlingen. Björn Skifs vann med Slam Creepers och jag hade Maniacs på andra plats. Och nu är det Drömmen. Nu är Drömmen om Elin, 23 år senare. Ja. Vad jag drömt. Söt som sockerstrut med brun och fjunig kin. Under alla år har jag burit med mig drömmen om Elin, leende under en blommande lind. Var min dröm är skön, där är du så ung och varm och ljus, solen i ditt hår, ett avsked vid ditt hus. I min ensamhet vänder jag tillbaks till drömmen, drömmen om Elin, barbent i tunn sommarblus. Skratt mot skyn som en ballong, du far i min famn och vinden drar en sång. Det blev aldrig vi, men jag drömmer ändå drömmen, drömmen om Elin och om en sommar en gång. Thank you.
Nils Fläcke med ett julabopotperi. Och Nisse, de brukar säga det att när du spelar då står de och tittar på basarna och glömmer bort diskanten. Och nu var det ett sånt nummer. Ska jag komma till dig eller ska du komma till mig? Jag kommer så gärna till dig så. Ja, jag ska göra så tänka att jag tar och presenterar pojkarna vi har i orkestern här. Vår stora husband. Karl-Einar Schirman som är kapellmästare och Tore Skomans gamla följeslagare i alla år. Och vi har Bengt Sjöberg som spelar bas. Det var de två det. Och sen har vi Göte Lovén som var med på en hel del av Carl Julabos grammofoninspelningar. Spelar gitarr. Och Sölvestrand som dels turnerade med Julabo och dels spelade in många grammofonskivor. Din pappa, han ville du skulle bli Julabo. Ja, absolut. Det var hans högsta önskan. Det blev ju nästan så. Men det är sant när du kom till läraren det här? Ja, det är alldeles riktigt. Han ringde ju till en dragspelslärare och frågade honom om han inte kunde göra mig till en ny Julabo. Och det var Gunnar Molto förresten. Han svarade att det är väl bättre att göra honom till en ny Nils Fläcke. Men jag blev lite både och. Men jag har ju faktiskt min första ordentliga lärare i publiken. Bror Ivar Karlsson, Kalles bror. Han sitter här, 88 år gammal. Jag har sett att vi har en hel del välkända julabonsikten här i den publiken. Ja. Jag skulle nästan säga alla. Ja. Ja, det är det. Men så var det med dig. Ja. Du blev en nyhetsfläcke med julabo i takten. Ja, kanske det. Kan vi säga. Och Sölve, nu kommer jag till dig. Du som turnerade med Kalle. Man talar ofta om Kalles tempon. Ja. Vad var det med dem nu då? De var bra. Vad gjorde han då som fick folk att... De som inte kunde dansa sa att de kunde i alla fall. Nej, han gjorde någonting med basen. Så han lät ungefär som Fläcke. Den rörde alla toner alltså, i takten. Han skiftade bara grundbasarna. Det fanns någonting som tydligen är svårt att komma på det där. Just ja, det kan vara. Men när du spelar med honom, då måste du rätta efter det då? Ja, det är klart det. Och det gjorde du? Jag har försökt i alla fall. Ja, det är bra. Nu ska pojkarna här spela en melodi som är ganska unik på det sättet att Carl och Ebbe Julabo turnerade ju i många, många år. Och under alla dessa år så var det en melodi de gjorde tillsammans, som de komponerade tillsammans. Det var Midnattssol över Pajala. Och faktiskt en melodi under alla år, och den ska ni spela nu. Och jag vet inte, ni har mikrofoner, ni har allting och... Och mina solver Pajala, det är snart dags igen där uppe för det. Thank you.
det är inte Hammarforsens brus vi spelar om. Nej, det är en annan gammal låt som är på topp. Det är inte Dröm om Elin eller Svinstaskär. Nej, en annan melodi så kär. Har du hört att det är inte Spiskroksvansen som ditt öra når? Nej, det är en annan trudelutt som också slår. Ja, den är gjord som dragspelsvans, jag tycker den är skön. Liksom Junarbo för evigt grön. Ja, om du ville dansa i en sväng om, kan du vara med? Ja, bara kom i dansen, kom. Ja, om du ville känna på spelmansfläkt, sitter den för dragspelet perfekt. Och om du vill sjunga så får du det. Ja, i våra spelmansglada gäng kan du vara med. Ja, om du vill känna på spelmansfläkt, hej, sitter den för dragspelet perfekt. La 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 o, när vi kommer att sväva i dansen ut, allting bryr drömmen som ej får ta slut. Toner som Jular vokalle väckt låter på dragspel perfekt. Ja, den melodin våran hyllning har, valsen och Kalle för evigt finns kvar. Glädjen direkt ner i benen når när livet i Finnskogen går. Får jag lov allihopa, vi dansar dansen disco, disco gamla dansen. Kan ni gugga lite och ha lite trevliga sådär, ladina och vinka och grej, ladina, när vi svävar i dansen ut, allting blir drömmen som ej får ta slut. Toner som Julare vokalle väckt låter på dragspel perfekt. Kommer du ihåg, jag har den melodin våran hyllning har, valsen och Kalle för evigt finns kvar. Glädjen direkt ner i benen når när livet i Finnskogen går. Så! Tore Skogman var det som sjöng Livet i Finnskogarna. Och här sitter Bernt Samuelsson som är ordförande i Jula och Bo Gille från Avesta. Ja. Hur gammalt är det? 25 år. Vi har kört 25 julabodagar. Ja, för det är julabodagar, det har ni varje år. Ja, det har vi haft. De är populära. Det har blivit en tradition, ja. Folk kommer. Det är fullsatt, fullt hus kan man säga varje år. Och imorgon, då är det en liten speciell dag uppe i Avesta. Ja, det kan man säga att det är. Vi ska inviga ett nytt julabomuseum och det ligger i den gamla byn där i Avesta då. Och jag hoppas att det ska komma mycket folk dit. Vi ska göra ett rekordförsök och få en stor dragspelsorkester, den största som vi kan få ihop om det går. Det ska komma in i Gunnars rekordbok då, om det blir nog med spelmän. Så ni har planer för morgondagen? Vi har det. Har du värvat folk härifrån den här sändningen nu som ska komma dit då? Jag hoppas. Finns det någon dragspelare här som vill åka till Avesta med ett dragspelare med, så ska de komma dit. Fläcke kommer nog. Nisse kommer dit, ja. Ja, det kanske kommer flera. Ja, vi får hoppas det. Ja. Nu ska ni ta och resa upp som ni brukar säga här och spela, för nu ska det bli lite jularbok.
dansarna vi har, de kommer från Svenska ungdomsringen. Och det här var Jula på Gille som spelade Farsans Hambo. Jag har läst i tidningarna en hel del inför det här programmet. Det är om antalet av Julabos inspelningar. Ja, det har kommit en bok på Arkivet för ljud och bild som Björn Englund har gjort. Han har hållit på i närmare 20 år för att gå tillbaka till gamla grammofonlistor som finns bevarade. Det är från 1913, de som gjordes i Berlin, och sen har han gått runt och sen har han gjort en hel diskografi om det här. Han har också gjort en kassett med 30 av Carl Julabos inspelningar genom alla de här åren. Men han har konstaterat att när det gäller inspelningar så har Carl Julabo gjort 1577 titlar. Det är det största antalet titlar som någon har gjort i hela Skandinavien. Och överhuvudtaget så tror han att det här är ett oslagbart rekord. Så vet vi det nu. Det kan vara bra att veta för oss alla. Hur mycket det är? 1577 titlar. Och nu så ska vi få träffa Anders Larsson igen och Gunnar Persson som kommer med sina dragspel här. Och Gunnar Persson kommer från Gästrik Hammarby. Ja, det stämmer. Med Estrikland givetvis. Ja. Du spelar så lik Julabo, så Nils Fläcke sa att han måste vara med. Alltså. Han är nog din manager, tror jag. Ja, det verkar så. Nej, men du har intresserat dig för Julabo du också. Ja, jag lärde mig spela på det här viset. Så på den vägen är det. Började med tvåradigt och så var det lite. Och sen Julabo? Ja, jag tyckte om den repertoaren. Har du lärt dig noter och sånt? Nej. Vet du vad jag gjorde? Jag lärde mig just noter efter Julabo Gyllings dragspelskola. Ja, just det. Ja, det gjorde jag. Men du har spelat på gehör och du har Julabo i takten. Så att det är inte medvetet om, menar du? Jag brukar säga så här att är det lite Julabo i takten, då dansar folk. Ja, det är lätt dansat. Jag försökte säga det förut, att även de som inte kan dansa, då kan de helt plötsligt. Ja. Nu ska ni spela först. Sally Vals. Ja. Och då tycker jag att vi ska hälsa till Sally Julabo, Karls fru, som sitter här med. Hon är med oss. Jag tycker det är väldigt roligt att Sally finns här. För den här melodin, den skrev Karl just till Sally Julabo. Som en hälsning till henne, som ett minne till henne. Thank you.
Jag har ett minne, för jag var inne i en sån här affär när jag var väldigt liten. Vi hade en trattgrammofon hemma och min pappa och köpte hem lite skivor. Och då kom vi in i en affär, de hade lite olika saker, men bland annat grammofonskivor, 78 var det, var det. Och då låg det två travar. I den ena låg Jularbo, i den andra allt annat. Så sålde man skivor på den tiden. Det är faktiskt sant det här. Det är ganska roligt. Jag tror varken Tommy Körberg eller Tore Skogman upplevt det. Jag kan ju fråga dem. Du Tore, kan inte sova på nätterna? Jo, det kan jag göra. Ja. Men nu? Jag kan sova på nätterna, men jag vaknar ju på morgnarna. Och då... Då rinner det till ibland, som det brukar heta. Jag skrev det där i morse, jag tänkte jag kan ju läsa upp det om du har lust. Våra svenska ljuva toner, de får inte sluta gro. Våran svenska klang i bälgaspelsmusiken. Vårat äkta svenska avstamp, våran rätt att ropa tjo, ska få skänka stimulans till danspubliken. Ja, vår svenska influens i hambo, schottis, vals och polka ska nog åter våra svenska fina dansbanor befolka. Vi som älskar den här sorten, vi får inte sluta tro, utan propagera mer och minnas Kalle Jularbo. Det ska finnas alla sorter, men man undrar väl ibland hur med framtidssyn behandlas traditionen. För det är ju väldigt viktigt här i vårat spelmansland att vi ej försummar äkta dragspelstoner. Och håll med mig om, vårt sätt att spela dragspel är unikt. Ja, i många händer kan ju dragspel låta magnifikt. Vi som älskar den här sorten, vi får inte sluta tro, utan propagera mer och minnas Kalle Jularbo. Och imorgon när Tore vaknar så sätter han musik till det där också. Berätta vad ni ska sjunga nu. Ja, det här ska bli spännande, Tommy. Ja, nej, men alltså, jag gav dig en lapp. Jo, men jag har ju hört talas om att man börjat skriva texter till Solen av Charlie Parker, va? Men, ja. Men det här blir då alltså Nya Värmlandsvalsen med text. Jag menar, hur kan man komma på något sånt? Ja, det är liksom en sport. Och jag brukar säga, sånt här ska man inte sjunga, men vi gör det ändå. Alltså, ja, och därför så tyckte du att han stack den här lappen i handen på mig. Nu hänger du på bara. Så, ja. Är du med? Ja, visst. Tror du de är med i orkestern? Ja, jag tror det också. Nu ska vi se hur det går. Då när kör vi. Inte är på. Du börjar så kan jag se hur... Upp i västra Värmland vill man dansa gammeldans i byarna. Och mot skyarna går ett skratt som hörs långt. Upp i västra Värmland när musiken ljuder ifrån skogarna. Det på logarna blir så trångt. Upp i västra Värmland vill man dansa gammeldans på banorna. Gamla vanorna i en gammeldanssväng. Upp i västra Värmland är det skratt, för där så går historierna. Ja, historierna med poäng. Jag klarar. För den som spelman tar fiolen väntar han på skärten, sitter ej på stolen, handen på aletten, flickorna blå svänger kjolen i en gammal vals på julabomaskin. För när som spelman håller takten, dansen går i vågor, snart i hela trakten ut i eld och låg. Gammeldans, ja, Nya Värmlandsvalsen, den är fint. Solo! Ja visst, ja, det är det först. Jag vill... Du får vila lite här. Ja visst. De klarar dem också. Ska vi sjunga ihop nu då? Nu tar vi duett. Det är från början då? Det är från början. Ja. Upp i västra Värmland vill man dansa gammeldans i byarna. Och mot skyarna går ett skratt som hörs långt. Upp i västra Värmland när musiken ljuder ifrån skogarna. Det på logarna blir så trångt. När det är det klang i gamla toner, ja då vill ju alla hänga med. Ja då är det dags att svänga med. Han på kontisvals polka då man tar. När det är dags för gamla toner är nog gammelvalsen allra bäst. För gamla Nya Värmlandsvalsen har ju Kalle Jularbo som far. Du får ha rätt för frågan. Men skulle vi ju dansa med varandra? Jag vet inte. Är det roligt? Nej, det är inget kul. Det får bli en annan gång. Jag får dansa. Det är kul. Det är kul. Upp i västra Värmland vill man dansa gammeldans i byarna. Och mot skyarna går ett skratt som hörs långt. Upp i västra Värmland när musiken ljuder ifrån skogarna. Hej och logarna blir så trångt. Jävlar!
det nya duettsångarparet Tommy Körberg och Tove Skogman. Imorgon är det 100 år sedan Carl Julabo föddes. Han gladde generationer. Den musik han spelade, den sorten, kommer att glädja fler generationer. Jag är så säker på det. Kalle Julabo var fantastiskt. Kalle Julabo kommer alltid att leva. Det är jag och jag tror många med mig helt klara över. Vi ska sluta det här programmet som vi började. Julabo Gille och dansare från Svenska ungdomsringen. Och så Avestaforsens brus. Och med den så säger vi tack och adjö. We'll be right back.